olursunuz. Min dotter vill inte ha någonting med honom att göra. Okej? Okay? Nej, just... Nej, jag vill inte ha det. Nej! Hey! Vad gör du? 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 Vänta, ta det lugnt. Nej, jag har inte någonting med dig. Inget att snacka om, lägg ut. Nej! De ska ut härifrån! Vad gör du? Is this our money? You can forget about this. It's fanatic. Give us our money, we go. So yes. You still don't support you? Okay. I'm calling the police. You know what your son is? A thief. Jimmy, berätta vad du gjorde. Hodge. Zadowolony?